I den här genomgången ska vi bestämma andra derivatans nollställe. Det vill säga, vad är det vi måste göra? Jo, 1, derivera. 2, derivera igen. Eftersom vi ska ha andra derivata nu. Derivera. Och 3, sätt derivatan lika med 0. Och få fram x-värdet. Vad är x-värdet då? Så den här ordningen är bra att ha koll på. Och nu så börjar vi med i A-uppgiften. Då får vi att y är lika med x upphöjt till 3 minus 15 x upphöjt till 2. När vi deriverar så har vi i formelbladet deriveringsreglerna. De ska vi utnyttja nu, och nu är det polynom, så det är den första där som jag kommer hänvisa till när vi deriverar detta. Och eftersom vi ska ha andra derivatan som vi uttalar y bis, så måste vi börja med att derivera den en gång. X upp till 3, trean hoppar ner, och så tar jag minus 1 i exponenten, minus 15 gånger x upp till 2, tvåan hoppar ner, och så tar jag minus 1 i exponenten. Det vill säga, då har jag 3x upp till 2, minus 15 gånger 2 är 30x. Sen deriverar jag detta en gång till, och då skriver jag det med 2 apostrofer här. Andra derivatan, det vill säga y bis, uttalar vi det. 3x upp till 2, tvåan hoppar ner, och så tar jag minus 1 i exponenten. Minus 30x, när vi deriverar det så försvinner ju x:et, så jag får enbart 30 kvar. Så då får jag 6x minus 30, och så ska vi sätta det lika med 0. Då är jag på det tredje steget här. 6x minus 30 är lika med 0, och lösa den ekvationen med hjälp av balansmetoden. Kolla min hemsida om du glömt balansmetoden. 6x är lika med 30, och sen dividerar med en 6a på både höger och vänster sida om likhetstecknet för att få x fritt. Så x är lika med en 5a i första uppgiften. I B-uppgiften, då så har vi, skriver jag B-uppgiften här, vi ska följa samma steg. Vi har y är lika med 6x upphöjt till 2 minus e upphöjt till minus x nu. Och då har vi den här e upphöjt till, den finns också i formelbladet. Och den har vi här, så den ska vi använda oss av nu. K är faktiskt en minus etta nu, eftersom vi har ett minus framför. Så man skulle kunna skriva om detta om man tycker det är lättare att se det då. 6x upphöjt till 2 minus e upphöjt till minus 1x. Vi börjar med att derivera detta. 6x upphöjt till 2, tvåan hoppar ner, så 6 gånger 2, och så tar jag minus 1 i exponenten. Minus k som är en minus etta hoppar ner, och här tar jag inte minus 1 i exponenten. Det här kan jag skriva om lite snyggare. 6 gånger 2, det är ju 12. X upphöjt till en etta, men den skriver inte. Minus minus blir plus. E upphöjt till minus x. Vi deriverade en gång till. Y bis, 12x, där får vi enbart 12 kvar, x:et försvinner. Plus minus 1, den hoppar ner, gånger e upphöjt till minus x. Det vill säga 12 minus e upphöjt till minus x får vi där. Och nu så sätter vi den här lika med 0. Och då får vi det så här. 12 minus e upphöjt till minus x är lika med 0. Och då så kommer vi få att 12 är lika med e upphöjt till minus x. Jag flyttar över så att jag får positivt e upphöjt till x. Och sen så står det ju minus där, då minus e upphöjt till x, och då är det en potensregel som vi kan utnyttja här. Potensreglerna har vi på första sidan i formelbladet här. Och den där potensregeln utnyttjar jag nu när jag skriver om detta. Och då får jag ju, när jag skriver om det här, så får jag 12 gånger 1 dividerat med e, 12 är lika med, förlåt, 1 dividerat med e upphöjt till x. Nu försvann mitt minustecken här när jag skrev det som ett bråk. Och slutligen så ska vi få e upphöjt till x fritt här nu. Och då multiplicerar jag ju med e upphöjt till x på höger sida. Och då måste jag göra det likadant på vänster sida. Så då har jag ju
12 e upphöjt till x är lika med en etta. Och dividera, jag vill enbart ha e upphöjt till x kvar, så då dividerar med en 12, så då har jag att e upphöjt till x är lika med en tolftedel. Och här behöver jag använda mig av ln, så x är lika med ln e är ju en etta, är lika med ln en tolftedel. Och slår jag detta på mina räknare så kommer jag få ungefär minus 2,48. Ln och e hänger ju ihop.